musen flyga? Hur länge de kan flyga? De kan flyga hela natten förstås. De kan flyga ännu längre. När de är på sommaren när de är ute och jagar så brukar de flyga ut vid 11 och så flyger de tillbaks vid 3. Det är ju ungefär 4 timmar då. Men när de flyttar söderut som de gör på hösten så kan de faktiskt flyga hela natten och hela dagen också. Om fladdermusen ska flytta från Sverige ner till Tyskland så måste de flyga över Östersjön. Och då börjar de på kvällen och flyger och så kommer de fram på dagen efter. Så de kan flyga jättelänge faktiskt och orka med det. Hur stora kan de bli? Det är ju olika arter av fladdermus. Och en del blir ju inte särskilt stora, men de som blir allra störst, det är de som heter flygande hundar. Och de blir ju så här stora som en ormvråk ungefär. Jättestora alltså. Bor fladdermusen på ett ställe eller flyter de på varje dag? Honorna bor i en koloni. Och då kan det vara så att om den kolonin är ett träd så kanske de flyttar några gånger under sommaren. De kanske bor där några veckor och sen flyttar de till ett annat trädhål. Och så flyttar de igen efter några veckor. Så de kan byta lite grann. Men sen kan fladdermössen bo i hus också. Och de som bor i hus, de brukar bo där hela sommaren under kolonitiden. Men sen när sommaren är slut, då flyttar de ut därifrån. Och så bor de på olika ställen. Och då kanske de flyttar varje dag. Mm. Hur många ungar kan fladdermössen få? De flesta fladdermöss får en unge. Men några arter kan få 2 ungar. Så den som jag visade nu förut, den här dvärgpipistrellen, de brukar faktiskt kunna få 2 ungar. Och den som heter större brunfladdermus brukar också få 2 ungar. Men de allra flesta får en enda unge. Så det är inte så många ungar. Nej. Hur kan man se skillnaden mellan en hona och en hane? Ja, man ser ju på könsorganen förstås. Killarna har snopp. Och den syns väldigt tydligt. Så det är enkelt. Sen är hannarna oftast lite mindre också än honorna. Så man kan se på storleken också. Om det är en hanne eller en hona. Vilken dag på tiden, eller vilken dag på... Nej, vilken tid på dagen är det lättast att se fladdermössen? Ja, fladdermössen flyger ju ut ungefär... Ja, de första som flyger ut, de flyger ut vid solnedgången. Och den varierar ju lite grann när den är. Just nu så flyger de ut ungefär 10:00, de första. Men sen en del andra, de flyger ut en timme senare, när det har blivit riktigt mörkt alltså. Och då är det ju enkelt att se fladdermössen i början där när de flyger ut. Det är nog enklast i tiden faktiskt att se fladdermöss tror jag. Var i Sverige finns mest fladdermöss? Flest arter finns, och både flest arter och flest individer finns i södra Sverige. Ju längre söderut desto fler fladdermöss. Så Skåne och Blekinge och vissa delar av Småland, där finns det väldigt många fladdermöss. Och här i Uppsala finns det också ganska mycket fladdermöss. Men om man flyttar sig upp till Norrland, till längst upp i norra Norrland, då är det väldigt, väldigt få fladdermöss. Och bara en enda art där uppe, längst upp. Det är den här som heter nordfladdermus. Så att om man åker ännu längre söderut, lämnar Sverige och flyger upp, ner till tropikerna, till Afrika eller till Borneo eller någonting sånt, då finns det jättemånga fler fladdermus. Så fladdermusen är egentligen mest en tropisk djurgrupp. Både fler arter och fler, mycket fler individer. Kan fladdermusen vara farlig för människor? Nej, det kan de inte vara. Det de kan göra, om man har riktig otur, så kan de ha en farlig sjukdom som heter rabies. Och får man den så kan man dö. Och det är väldigt ovanligt att fladdermöss har det, och den har inte påträffats i Sverige. Så därför är risken väldigt, väldigt liten. Men det finns ändå anledning att vara lite försiktig, så man ska inte ta i fladdermöss
om man inte har en handske på sig. För om den är sjuk av rabies så kan man få rabies och då är det illa. Kan fladdermus anfalla människor? Varför i så fall? Nej, de gör inte det. De anfaller aldrig människor. De har ingen anledning att anfalla människor. Utan fladdermusen är snarare tvärtom, så försöker de att dra sig undan. Om man till exempel är inne i en koloni där det finns honor och ungar, så kan man ju tänka sig att man stör dem ganska mycket. Men det är inte så att honorna går till anfall för att försvara sina ungar, utan de försöker istället krypa bort med ungarna, krypa in och gömma sig. Däremot så kan fladdermus bitas om man håller dem i handen. Om man till exempel hittar en fladdermus på marken och tar upp den med handen, så kan den bitas för att försvara sig. Det är därför man alltid ska ha en handske på sig om man måste ta upp fladdermusen. Hur länge har du arbetat med fladdermus? Nästan 30 år. Ungefär. Finns det något om fladdermus som du inte vet? Ja, väldigt mycket finns det som jag inte vet. Det är därför det är så kul att hålla på med det, för man lär sig nya saker hela tiden. Är hela din familj intresserad av fladdermus? Hela min familj? Nja, det är de väl kanske inte. Men alla i min familj har fått se fladdermus på nära håll. Och en del har faktiskt varit med mig ute och jobbat också med fladdermus. Och jag tror de tycker det är ganska kul, även om det inte är det bästa som de vet. De är intresserade av en massa andra grejer. Tack för intervjun. Ja, tack ska ni ha. Tack så mycket.